Jag ska läsa två olika verser här. Det här med att ja, kan en kristen sitta och äta med en syndare eller inte? Hur ligger det till? För om vi läser det första Korintierbrevet 5:11 så står det: Jag skriver nu till er att ni inte ska umgås med någon som kallas broder, om han är otuktig, girig eller avgudadyrkare, förtalare, drinkare eller utsugare. Inte heller ska ni äta tillsammans med en sådan. Okej, vi ska alltså inte äta tillsammans med en sådan. Men så läser vi Markus 2, 15-17. När Jesus sedan låg till bords i hans hus var det många publikaner och syndare som låg till bords tillsammans med honom och hans lärjungar. Många av dem följde honom. De skriftlärda bland fariseerna fick se att han åt tillsammans med publikaner och syndare. Och de frågade hans lärjungar: Varför äter han med publikaner och syndare? Jesus hörde det och sade till dem: Det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga utan syndare. Så här läste vi alltså att Jesus satt och åt med syndare. Men innan läste vi då alltså att Paulus hade skrivit att man ska inte äta tillsammans med en sådan. Svaret är väldigt enkelt. Det Paulus skrev i första Korintierbrevet 5:11: Jag skriver nu till er att ni inte ska umgås med någon som kallas broder. Broder, det är en annan kristen. En kristen syndare, det vill säga en ljummen kristen som skämmer ut Jesus, som lever som djävulen men som prisar Jesus namn med sin mun. En sådan ska man inte sitta bredvid och äta bredvid. För att en sådan person spottar Jesus i ansiktet varje dag, hela tiden, när han går djävulens väg. Jesus satt inte med sådana. Han satt med sina lärjungar som var äkta kristna, och sen satt han med syndare. Sådana som inte kände till vägen överhuvudtaget. Sådana som inte var några ljumna kristna. Sådana som inte var troende. Eller som kanske började tro men som inte påstod sig följa Gud eller någonting sånt. De som helt enkelt var helt vilsna och inte... Ja, som inte följde den rätta vägen, om man säger så. Dessa personer, dessa syndare, är, kan man kalla i dagens samhälle, kanske ateister till exempel. Eller en sån som säger: jag förstår att Jesus finns på riktigt, men jag följer honom inte. En sån person är i den kategorin. Såna kan man sitta och äta med och givetvis dela med sig av budskapet till med. Och det ska man göra. Man ska dela med sig av budskapet till alla. Men däremot, man ska inte fortsätta att sitta och prata med dem om de inte vill. Man berättar till dem hur det ligger till med sanningen. Sen om de inte vill lyssna, då ska man gå vidare och prata med andra. Man ska inte börja umgås med dem. Men sitta och äta och så och prata med dem en stund, det är ingen fara. Det är något bra. Men att sitta och äta med någon som påstår sig följa Jesus, men som lever som djävulen själv, det ska man inte göra. Det är en helt annan sak. Gud välsigne dig.